Familjen! Jag beställde en resa till Grekland. Vi ska åka till Grekland och träffa nya kompisar. Karl Sune Rudolf Andersson. Ibland är det bara för mycket. Ja, ibland är du faktiskt för lite. Ska du också till Grekland? Jag är i Grekland. Har du säkerhetsnålar i kalsongerna? Hur skulle jag annars hålla dem uppe? Jag har kommit till paradiset. Gud, vilken töntig kille. Som ni alla vet så är mat och dryck gratis. Yes, yes, all inclusive. Kalimera, kalispera. Take a beer. Normal. Normal. Normal, happy, normal, happy, normal, happy, normal. Du berättar inte för någon att jag är simlärare. Så berättar inte jag för någon att du inte kan simma, okej? Okay? Aj! Exakt. Gudinnan som talar till mig. Och jag har helt tappat min tjejtjusarkraft. Jag vet inte vad jag ska ta mig till. Hej, hej, trollen! Gud, han är ju full.